Hej och hallå och varmt välkomna till kvällens sändning av Bingolotto Express. André Nylén heter jag och det är jag som är varm. Han ska guida er genom kvällens tre härliga bingospel. Vi har som vanligt extrautlottningar, bonusvinster och i slutet av programmet den underbara Expressjacken. Den gode Perra som var med oss på månadsfinalsveckan förra veckan, han snurrar ut den och det betyder ju att vi denna vecka startar om på 10 000 kronor. Alla med lott som får bingo har ju chansen på det här. Det gäller att få bingo här nämligen. Och för att ha chans på det, då behöver man ju såklart ha en lott och den kan ni skaffa i ungefär 2 minuter till. Det är den 1 november idag och det är ingen som har namnsdag utan det är ju Alla helgondagen. Alla helgona dagen idag och på fredag så är det Alla helgona afton och så är det Alla helgons dag på lördag. Det där är lite rörigt för mig hur det hänger ihop med de där dagarna. Men vad som inte är rörigt det är att vi i alla fall här ska ha trevligt tillsammans i chatten och spela bingo tillsammans. Och det gör vi också med hjälp av min underbara tekniker Niklas Karlsson. Är det bra med dig? Hallå, det är jättebra. Härligt. Det är måndag och bingo. Verkligen. Har du i alla spel laddade och det känns bra borta hos dig? Det känns jättebra här. Det är klockrent idag. Ja, jag är superladdad jag också. Hej Niklas skriver de här. Och Sara A vill vinna. Ja, jag hoppas att du gör det. Jag hoppas att ni alla har chans att vinna där ute. Om ni har en lott så har ni ju chans att göra just det. Och vi har massa nya spelare med oss råkar jag veta också. Skriv gärna vart ni befinner er i vårt underbara land. Så kan jag gratulera er och hälsa er välkomna till det här mysiga programmet lite extra. Grattis till en härlig måndag om inte annat. Då har vi Stockholm med oss, vi har Svenshögen, Alingsås, Vårby är med, Kalmar, Karlskoga, Vimmerby, Tyresö och Umeå, Vara, Torslanda, Kävlinge och ska vi se, Skara, Bollnäs, Tågarp, Kågeröd. Ja, ni är överallt, huvudstaden. Jajamän, härligt att se. Och Löddeköping är denna pärla i södra Sverige. Gällivare också, trevligt att se att vi har folk från verkligen hela landet. Det är ungefär en halv minut kvar till slottbutiken stänger och då kommer vi sparka igång ettans bingo. För er som är med för absolut första gången här så kan ni veta det att lotten kommer fram per automatik när vi spelar våra bingospel. Och autodutten den är förinställd och den kan ni stänga av på kugghjulet här uppe. Vill ni hitta in i chatten så gör ni det på de två pratbubblorna. Vi har ju också sedan någon vecka tillbaka ungefär implementerat ett nytt quizverktyg och jag har en fråga till er sen efter ettans bingo. Det ska bli roligt. Men först ska vi göra det som vi är absolut bäst på, nämligen spela just bingo. Det är ettans bingo och högsta vinsten det är 1000 kronor och jag önskar er alla stort lycka till för nu drar vi igång! Vi inleder första bingot med Gustav, 59, 5, 9. Ivar, 26, 2, 6. Bertil, 1, en enkel etta. Gustav, 58, 5, 8. Olof, 65, 6, 5. Niklas 42, 4, 2. Niklas 31, 3, 1. Ivar 23, 2, 3. Olof 67, 6, 7. Olof 75, 7, 5. Niklas 39, 3, 9. Olof 68, 6, 8. Olof 71, 7, 1. Ivar 20, 2, 0. Niklas 43, 4, 3. Detta är kvällens första paus. Har ni flera lotter, passa på och kika igenom dem. Och glöm inte att skriva i chatten om ni får bingo. Nu fortsätter vi med ettans omgång. Niklas 45, 4, 5. Niklas 40, 4, 0. Olof 61, 6, 1.
Gustav 55, femma, femma. Bertil 5, en enkel femma. Grattis till Jesper. Niklas 36, trea, sexa. Ivar 19, etta, nia. Och Candy har fått bingo också. Gustav 49, 4, 9. Niklas 35, 3, 5. Olof 74, 7, 4. Bertil 7, en enkel 7. Och där gör gånggången i ettans bingo. Stort grattis till er som har fått det. Jag ser att Susanne är i chatten här också. Linnea menar jag. Och Wildboy likaså har fått bingo. Härligt, härligt. Vi ska göra som vi brukar och kika på ett axplock av er som fick just bingo här. Och då har vi vinnare både Bollnäs, Sollebrunn och Enköping. Och 500 kronor till Mona P där. Grattis till dig. På tal om 500 kronor så är det en bingovinnare från ettans bingo som vinner just det extra. Och den vinnaren heter Anneli E. ifrån Harbo. Grattis till dig. 500 kronor alltså utöver det du vann i bingospelet. Ja, igår så ställde vi om klockan till vintertid. Och vi har ju många av oss moderna mobiltelefoner och datorer som sköter det där automatiskt. Jag önskar att mitt armbandsur var lika klickskt. Det. Men dessvärre så stressade jag som en galning för att hinna i tid till bingostudion och det visade sig att jag var en timme tidig igår. Så kan det gå. Men det är ju en stor debatt nu om det är så att vi ska behålla bara en, antingen sommartid eller vintertid. Och om ni nu stänger ner chatten så kommer det dyka upp en fråga och så trycker ni på det alternativet som just ni föredrar. Och det kommer här. Då undrar jag, vad föredrar du? Är det sommartid eller vintertid? Och ni klickar alltså på den här alternativen så gör vi en liten undersökning med er som tittar här ikväll för att se vad det är ni tycker. Och där var tiden ute. Då ska vi se vad det är ni tycker där ute. Och det är ganska jämnt. Men ni tickar upp och vi ser att sommartid med 63% är det som regerar. Ja, jag vet inte vilket håll jag lutar åt själv. Jag kan tycka att det är lite härligt när det är ljus på eftermiddagarna. Så det kanske är sommartid som passar mig bäst. Vad vet jag. Någonting det är hög tid för i alla fall. Det är tvåans bingo. Lycka till allesammans. Vi drar igång det här nu. 2500 kronor. Det är högsta vinsten. Och vi ska se vilka det är som har tur där ute. Vi inleder med Ivar 25. Tvåa, femma. Olof 61. Sexa, etta. Bertil 7, en enkel 7. Niklas 39, 3, 9. Ivar 28, 2, 8. Ivar 21, 2, 1. Niklas 43, 4, 3. Gustav 51, femma, etta. Ivar 29, tvåa, nia. Olof 68, sexa, åtta. Bertil 11, etta, etta. Olof 67, sexa, sjua. Bertil 3, en enkel 3. Olof 74, 7, 4. Olof 69, 6, 9. Bertil 6, en enkel 6. Bertil 1, enkel 1. Olof 63, sexa, trea. Ivar 24, tvåa, fyra. Ivar 19, etta, nia. Gustav 53, femma, trea. Bertil 15, etta, femma.
Niklas, 34, 3, 4. Bertil, 8. En enkel 8. Och Marie har fått bingo. Grattis till dig. Niklas, 33, 3, 3. Bertil, 12. 1, 2. Niklas, 42. 4, 2. Då är kvällens andra paus. Jag ser att ni ropar efter nummer som ni önskar att jag ropar. Men det är slumpen som avgör. Och slumpen har varit god mot både FotoGBG och Gun S och Anneli med flera som har fått bingo hittills. Men vi fortsätter här med tvåans bingo, så kanske det är din tur härnäst. Gustav, 58. 5, 8. Ivar, 20. 2, 0. Bertil, 2. En enkel 2. Nu rasar din bingovinnare i chatten här. Kul. Och där gick igånggången för tvåans bingo. Grattis till alla er som fick det. Walter White var en av dem. Stabi var en av dem. Och Susanne var en av dem. Många, många glada vinnare helt enkelt. Vi gör så att vi återigen tittar på några av er som fick bingo här. Och ni befinner er i Bålsta, Vimmerby, Spånga och Stockholm. Grattis till er samtliga. Från tvåans bingo så har vi också en extra vinnare för 500 kronor ska delas ut till en av er. Och den vinnaren heter som följer La Maria i Bålsta. Grattis till dig! Ja, vi lämnar ju en spöklik och spännande helg bakom oss. Det har ju både varit Halloween och ett väldigt, väldigt roligt program med Stefan igår där David Lindgren gästade. Har ni gjort något annat kul eller kanske till och med varit på en Halloweenfest eller något trevligt i helgen? Skriv gärna det i chatten, ska lyfta några kommentarer här. Vad gjorde du, Niklas, i helgen? Jag var faktiskt också på Halloweenfest. Eller vi hade faktiskt en liten hemma i vårat område. Eller vi hade kompisar hemma. Men ja, vad trevligt. Vi har lite grannar som är väldigt sköna och gillar Halloween. Så de hade ordnat en riktig spökpromenad genom vår lilla skogsdunge. De hade fixat med kista där någon stod instängd och det låg folk i diken och lät och det var ljus och det var projektorer som mullrade och blixtrade mot träd. Och, aj, det var riktigt spännande. Bra. Det måste barnen ha älskat. Ja, de tyckte det var jättespännande. Och så slutade i våra lilla stuga där nere där de fick hämta ut en godispåse. Härligt. Ja, i chatten här så har ni haft fullt upp, säger jag. Hedskan var på bröllop och det var på Jokkmokksdagarna. Och jag ser att ni har både jobbat och några har varit på Halloweenfest och haft mängder med roliga grejer. Någon var på bio också. Kul att se att vi äntligen kommer igång och göra lite härliga saker igen. Nu när vi har lättat lite på trycket och restriktionerna. Nu är det dags för den sista rysaren för kvällen, nämligen kanske inte den sista för Expressjacken, det är riktig rysare. Men treans bingo kan ju vara det som avgör om det är du som tar hem den, för det gäller ju att få bingo och det har ni chansen på nu. Vi lyssnar såklart på Thriller. När vi sparkar igång och högsta vinsten, det är 5000 kronor. Lycka till allesammans nu, för nu kör vi igång. Och det gör vi med Gustav, 53, 5-3. Bertil, 9. Enkel, 9. Ivar, 17. 1, 7. Olof, 61. 6, 1. Bertil, 4. Enkel, 4. Gustav, 49. 4, 9. Olof, 65. 6, 5. Gustav, 57. 5, 7. Olof, 72. 7, 2. Niklas, 35. 3, 5. Olof, 64. 6, 4. Bertil, 6. En enkel 6. Gustav, 54. 5-4. Bertil, 5. En enkel 5. Olof, 67. 6-7. Niklas, 36. 3-6.
Ivar 25, 2, 5. Olof 73, 7, 3. Grattis Laftonbys. Niklas 43, 4, 3. Olof 74, 7, 4. Gustav 48, 4, 8. Olof 68, 6, 8. Detta är kvällens sista paus. Jag ser att det är många nummer ni önskar. Vi ska se om de kommer nu när vi fortsätter med treans bingo. Det är verkligen rysare det här. Vi fortsätter med Olof 70, 7, 0. Grattis till Lisbeth. Ivar 26, 2, 6. Gustav 60, 6, 0. Ivar 24, 2, 4. Ivar 27, 2, 7. Bertil 11, 1, 1. Och där gör gånggången för sista gången. Uff, det var riktigt spännande på slutet där. Och många fick bingo, det ser jag i chatten. Fick du inte bingo i något av våra spel ikväll, stanna kvar för bonusvinsten. Det är ju att fem av er plockar med er varsin ny lott. Och det har alla med lott chans på. Men vi ska börja med att kika på några av er som fick bingo här i treans bingo. Och där ser vi att vi har vinnare ifrån Hamburgsund, Ödeshög, Mönsterås, Tärnsjö och Sandviken. Grattis till er! Har ni fått bingo ikväll i något av mina tre spel här, då har ni chansen nu. För nu är det dags för kanske det mest spännande momentet av dem alla, nämligen expressjacken. Ja, det finns tre vita fält på 1000, tre svarta på 2000 och det rosa fältet här som är uppe i 10 000 kronor. Vi ska se vad det landar på. Det är en av er som har fått bingo som plockar med er ett av tre följande belopp hem. Det kan vara så att man sitter där och har vunnit 10 kronor i bingospelet och plötsligt så går 10 000 kronor ytterligare in på spelkontot efter sändning. Det är det som är så fantastiskt med Bingo Lotto Express. Jag ser frågan om den orkar. Jag tror inte den gör det. Den stannar på en annan härlig vinst. Det är 1000 kronor som går ut ifrån expressjacken till en vinnare här. Vi ska se vem det blir. Jag säger stort grattis till David V i Enköping. Stort grattis till dig David. 1000 kronor. Det går in på ditt spelkonto tillsammans med vinsterna du har vunnit i bingospelen här ikväll. Ja, det här var ett riktigt roligt program att leda. Äntligen är vi inne i november. Så kul att se många nya spelare med oss. Imorgon, då står min underbara vän och kollega Fredrik Wingbro här. Och då fyller vi på expressjacken med ytterligare 5000 kronor. Så ni har då chansen, om ni får bingo, på härliga 15000 kronor. Och ni fem som vinner en ny lott tills dess. Eller ett annat program. Ni är Kjuse i Liatorp. Vi har Staby i Kärna. Wildboy 83 Umeå. Och Larsson med Z i Agnesberg och Nathalie B. Stort grattis till er också. Tack så hemskt mycket för ikväll, Niklas. Tack själv och tack alla som har spelat. Ja, roligt program. Och det har varit riktigt härlig stämning i chatten också. Och ni är så fina som gratulerar och peppar varandra. Fortsätt med det. Så träffar ni Fredrik imorgon för ännu ett spännande program. Och då får du också veta vad som har hänt med Annika på det sista. För hon har ju inte varit med här. Hon har lite att berätta. Det ska bli roligt. Ta hand om er så länge. Ha det gott allesammans. Hej då! Hej då!